God morgon! Vänta, nej. God morgon! Okej, är det riktigt? I'm judging. God morgon! Och välkommen till ett regnigt Uppsala, om jag ville säga något mer. God morgon allihopa! Wow! Idag ska jag få min födelsedagspresent. Yeah! Your birthday present. Det är en utflykt till Retuna återbruksgalleria i Eskilstuna. Och jag är här också. Ja just det. Ja. Om inte hade sett det. Och jag är hemma också. Det är en... Det är en galleria med bara återvunna saker. Typ så. Så det passar ju Maja perfekt. Då är det. Syns vi där eller? Haha! Åh, så vill du det! Dag. Perfekt dag för shopping. What am I wearing? Nobody knows that thing. Här är mitt bagage. Church, because I go to Bible school. Ja, men nu. Lägg in den. Okej. Det är också mother trucker. Shout out till Ellen. So many motherfuckers walking in my shade. There's too many motherfuckers walking in my shit. Okay. Så jag är... Vill du se? Nu är jag här med min. Mm. Är vi här? Ja. Ja. Toodaloo, toodalay. Tjohej. Nu får du sitta fram. Ja. Utan att det känns. Jag vill åka till Jula. Jaha, jag undrar om det finns någon jul där då? Kanske lite julpynt? Maja, du ska få ner brillor. Hej sister. Viskås. Viskås är plasttyg. Alltså en plast. Ja, men det var tyg runt för att hålla värmen. Ja, precis. Ja. Som en sån här pouch. Typ i mitt rum, i liksom ett hörn. I hörnet med lite, i hörnet med hörnet. Tänker du väv, eller? Nej, utan mer så här stickat. Ja. Stickat flaska liksom. En stickad flaska. Som man kan ha med sig. Men är det något inuti, eller? Ja, det kan man med sig själv liksom. Ja. Men det var ju det hon snackade om. Alltså hon snackade om att det, man kunde ju liksom... Man kunde göra vad man kunde liksom. Men om man häller ut något i den? Ja. Nu ska vi in på Jula. Yep, vi ska gå på gosskaran. Ska vi köpa lite snus? Kolla vad jag ser. Vad är det jag ser? Jula Outlet. Jula Outlet! Överskott fin partier. Partier. Demo X. Thanks for today. Bye. Hi. I'm just so sad right now. Ingen shoppingdag utan... Drive in. Och drive. Det är lite mer av en walk-in. Drive. Ingen shoppingdag utan mat. Let's get out. Sinne, hör på en ton. Va? En ton. Ah.
Ja, änglakör. Nu ska vi köpa pumpor. Kolla. Jag har redan sett min. Ska jag ha en vit? Funking. Kan man, de var ganska open. Den här ska jag. Kan man kvar den här? Jag tar den. Nej, du ska inte ha grå. Jag tar den. Nej, jag den där blomman. Man kan ta en liten också. Så får du den helt slät. Jag var då, jag var först in. Ja, då ska jag banna mig av den här. Nej. Alltså, den där ser ut som ett... Du... Babiompa. Men ska jag ha den i? Den är helt vild. Vi kan gå in i Uppsala också. Där fanns det många seriösa signer. Okej då, annars tar jag den här. Nej. Vet du vad vi har två var. Det är som en mus. Det blir en utmaning. Ja, men jag tänker att det blir lite kreativt så. Vad finns det den då? Jag fattar inte att det var tävling. Vad har gjort? Det är krig. Signe, vi kan kolla upp så här också. Nej, men det här, den här är ju mjuk. Nej, ja, den är så mjuk. Den här kan jag inte. Nu är jag inte smattesnill här. Men tjänar man på att köpa en liten eller en stor? Jag tycker man tjänar. Det beror på känsla. Jag tar, går på känsla. Jag skulle vilja göra en stor. Jag tjänar säkert på att köpa en stor. Det är bara att jag inte hittar. Signe, vi går in i Uppsala också och kollar. Ja, ska vi göra det? Om jag tar den också att göra. Är den riktig? Ja. Nej, men chilla. Men hur mycket du nu tar vi testa. Ja, knäcken. Vänta, vi gör den här. Knäcken, ja just det, knäcken på den. Så jag fick ingen pumpa. För att alla andra sprang inför mig. För de sa inte att vi skulle köpa pumpor. Kolla in den här. Ja. Okej, den har legat på sin. Den där är perfekt. Och jag får, men nu fick jag ju precis logga. Du sitter hela giriga fruntimmer. Men då blir man ju men den är, fast jag undrar om man kan. Ja, men det går ju. Men ska skära ut. Ja, men så länge den är fast. Vad ska jag göra? Har du ättika? Ja, men det här är bra. Ja, jag ska göra det. Men jag tänker om jag skär ur botten. Ja, ja, ja. Den du får inte med. Den ska bara stå. Vet du om man ska skära ut botten? Alltså, nej men alltså jag menar... Ja, du var jag skickade botten. Ja. Ja, det är jag som skickade din lägg. Okej, now I'm embarrassed. Säg det. Så här känner Signe sig. Men det ska väl vara också? För att jag inte fick någon pumpa. Jag ska karva Elins rumpa. Ja, ska vi karva Elins rumpa? Eller hur, Elin? Eller hur? Säg ja. Nej. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! I am the one, the one. Fast man, här kan man tro att, nej vänta. Oj, nu hittade jag en pumpa. Kan man tro att den är stor? But it's not. Okej, nu kan ni få se lite klipp från förra året när jag och Elin karvade pumpor. Enjoy! Men vad ska jag säga då? Hej och välkommen till... Pumpa! Jag gör det bara. Hej och välkommen till... Rumpa! Alltså, hur länge har du sett ut så här? Okej. Okay. Då var vi här igen då. Är ni redo? Ah, men det är klart. Men okay. Det finns också den. Maja, jag drog där på din tröja. Här, kolla. Gjorde jag det? Oj. Är du nöjd? Kolla in, när ska du karva ur? Det är liksom... Kolla, jag tar mig till mitt butthole. Ja. Men sluta. It looks like a battlefield. And you look like a Russian lady. Yeah, I'm embarrassed. Karaffe. Nej, åh herre. Nej, men jag kommer ramla av i stolen. Men vi måste, kan vi se, ska vi hämta dammsugaren? Ja.
Nej, då åker jag in i... Då lever den där. Ja. Tänk dig en sån påstopp. Alltså grejen är, jag borde ta bort det där. Fader. Du gör det bara. Nu skriker ingen, seriöst. Nej. Tänk att du sitter i taket. Nej. De där klättrar på väggar då. Du ser inte, du började nästan gråta. Ja, men vet ni vad skönt om jag får den här nu? Ja. Okej, okay, ett. Jag kommer inte skrika nu, för att jag nu är kör. Hunter. Vänta. Kill mode activate. Ett, två, kör. Jag måste ha varit lampan för att jag kommer inte åt. Den ligger där. Men du måste smälla den igen. Tänk om man inte. Du måste krossa den. Alltid redo. Nej, men jag är inte. Och det är inte alltid. Ni får se. Idag är söndag, jag är hemma hos Janssons. Maja och jag har haft scoutgudstjänst. Wow. Allt är det något. Men vet du vad, du är ju alltid redo. Precis. För då nya äventyr. Ja, just det. Var redo. Alltid redo. Nej, men jag är inte, och det är inte alltid. Ni får se oss i den här utstyrseln. Nej, här har vi. Men vi ska uppleda det varje torsdag. Japp. Och sen om en timme, titta. Vilka söta. Smoky. Om en timme så kommer Frida och Emma hit. Och så ska vi ta med oss Thea på vägen. Och sen så ska vi in och ha. Nu ska vi in och ha lite filmmys ikväll. Thea och Emma och Frida och hästen och... Oh. Nej, förlåt. Och då är det bara... Det är ska bli orange, you said it before, but nothing, but nothing, but you are fine. It's not really fine. It's fine. Vi har alltså inte... Jo, vi har bara druckit en kopp kaffe idag, eller har du druckit två? Två. Maja drack 6 koppar igår. Ja. Nu är det höst. Ja, anta. Nej, men det var ju redan ett ljus. Men, men. Det kommer jag ihåg, det var alltid krig om någon var liten. Ja, de är nog slut fortast. Vad är mer? Här kommer den. Akta dig, Levis, för kaffet. Ja, tack. Så det här blir jättebra. Åh. Det är så gosigt så. Diskutera viktiga saker här. ASMR. Precis. Ja. Vad är det ens? Nej, man vill inte veta. Nej. Hello! Ska vi se här? Jag vet inte, bekant här från personen. Jag vet inte vad som menar. Bekant. Men det är inte så här speciellt. Ja. Chili bea, det låter äckligt. Nej,
Usch, vad äcklig. Jag har smakat den där. De är typ inte så äckliga. Nej, men de är väldigt lite starka. Lite. Jag känns trött. Skämt. Ta en grill då. Men jag känner så här, ta en grill så blir jag blev jag tar hellre vickning en grill. Ja, men då tar vi vickning det. Alltså, men så här, jag gillar den och godis och kaka. Om dricka Frida kan vi kolla på. Men jag gillar godis. Matmästarna här. Ja. Peppar, peppar, peppar. Grab your coat. Mina händer ja! Var sega, men min röst var ja! Hej Elin! Välkommen till mig, här är alltid Patti! Nej, det var ju så himla fint på era video, och så när Signe gör så här. Ja, ja, det är helt tyst! Ja. Alltså, du var slinkade, mina händer var sega, men min röst var ja! Hej Elin! Hej, jag bara wow! Välkommen till mig, här är alltid Patti! Ja, ja! Ja! Eva! Ja, vad har vi gjort till dig? Blev du rädd? Vilken fin skål. Mm. Bra val. Mm. Det är lite så här clean och stil. Ja, ja. Mycket krispigare. Ja, jag har lite. Typiska coachet, billiga tack och chips, godare. Okej. Okay. Krispigare, saltare. Finns, vi behöver bara bättre. Tia gillar salt och chips. Inga basic helst. Allting i B-kvalitet. Mycket krispigare. Jag har lite. Ja, nej, det här går bra. Alltså, jag älskar sängen. Ja. Så här ska det se ut. Hög. Ja, det här är jätte... Mysig lampa. Mysig inredning. Mysiga personer. Precis. Jag är bara inte sån här med mycket smart. Det är ladies här inne, alltså. Snacka om mycket folk. Ja, det är mycket folk. Vi ska se hur vi ska göra det. Vi ska göra det. And also myself. Nej, vänta. Ge mig då. Ge mig bit. Ja, det vill jag. Baby locked the doors and your blood is out. Baby locked. Fast det är lite så. Har du sett något liknande? Mästerkocken är på plats. Nej! Hora! Hela vägen från Tempo! Ja. Laga lyxmiddag. Ja. Och det var ju inte jättesvårt. Det kanske är i framtiden. Då kommer det verkligen vara så. Då bjuder du hem och bara... Ja. Nej, nu ska vi inte överdriva. Han bott hos mig. Jag överdriver aldrig. Nej. Alltså, jag var nästa kock. Då ska du vara nästa kock. Some two small people. Beep. Det är det. Men de är ju borta. De är inte. Någonting måste vi hälla på dem. Det är det. Men de är ju borta. Nej, de är inte. Musta. Ja, det kommer att vakna av, eller? Alltså, jag gjorde det på Frida en gång. Det är så kul. Så jag vaknade. Det är ju som två tvillingar som ligger så. Ja, de är så glidiga. Och drömmer ni om drömmen? Drömmer ni om att gå bland små mål? Du slickar på din syster. Vad jag är kidding. Jag vågar inte försvinna. Jag vågar inte försvinna. Jag kan svåra.
Jag önskar att jag gjorde någonting blomvatten. Så blir det gjort här. Ja! Oh, nej, man ska ha så här, man ska ta lös hår och lägga sig bredvid. Och ska man klippa i det. Ja. Ska man klippa i det. Ja, det är. Nej, men gud, vad roligt. Bra content. Hej då. Hej då.